Ja, det kändes positivt i rummet, så att, nej, det känns fint. Har du varit nervös under den här processen? Ja, i samma ögonblick som jag tackade ja till samarbetet med Lars Johansson och Patrik Ryborn och Edvard af Sidén som regisserar, så finns ju en viss nervositet hur i vilket sammanhang mina sånger ska hamna. Jag vill ju dem väl, va? Så att, men efter jag har sett filmen så det känns väldigt bra. Det gör det. Har du haft några krav på produktionen att det ska gå till på ett visst sätt, eller att vissa låtar kanske inte får vara med och andra ska höjas, eller hur har det funkat? Processen gick till så att jag gjorde en lista på en 30-40 låtar som Lars Johansson hade till grund att basera historien på. Alltså det är inte en historia om mitt liv, utan det är baserat på texterna, historierna i låtarna. Som har inspirerat då. Och det är väl... Ja, när jag väl hade läst manuset och godkänt det, sen så har jag haft en musikalisk exekutiv roll. Alltså, jag har inte varit med, jag har inte producerat det, men jag har övervakat att det ska låta bra och varit med vid ljudläggning och så. Och det har varit roligt, verkligen. Just så här nu så kommer det väldigt många filmer som har musik som tema. Det har kommit en film om Queen, det kommer en film om Elton John, Yesterday bland annat. Varför tror du att det ser ut så här just nu? Ja, det tror jag du kanske kan bättre än jag. Jag fick den här frågan som sagt för ett par, tre år sedan. Och sen tyckte jag det gick väldigt snabbt med finansiering och rollbesättning och så. Men det är som du säger, jag tror också att det ligger i tiden, det gör det. Det roliga är väl att den första svenska musikalen på svenska, musikalfilmen. Så det tycker jag är lite stolt över. Det är roligt att få vara med i det sammanhanget helt enkelt. Mm. Tror du ni kan konkurrera med Mamma Mia om tittarsiffrorna? Absolut, självklart. Sopa banan, vet du. Hur har det sett ut för dig annars då i sommar och vad gör du i höst? Nej, men jag tar det ganska lugnt. Jag har jobbat ganska intensivt under några år. Gjort väldigt många konserter och föreställningar. Så att just 2019 är ett lugnt år. Ja, det var bra det. Vi har kunnat ha fokus på det här filmprojektet. Sen framåt finns inga konkreta planer. Vi får se. Ta det lugnt helt enkelt. Ja, det gör jag. Mm. Annars så vet vi att du håller på med fastigheter också. Kan du säga någonting om hur det går på den sidan av ditt arbete? Ja, då får du nog fråga mina rådgivare. De har koll på det. Ja.